Timeout redan efter 11 minuter för gästande Brynäs som tidigt var i obalans. Och det gällde inte minst målvakten Anders Lindbäck vid Rögles 1-0-mål. Stefan Erkiarts hade hela målet fritt när han slog in 1-0 på sargreturen från Mikael Gats skott. Målet som föranledde den tidiga timeouten var ett verk av Kenny Jönsson. Mikael Gats slog in returen den här gången. Rögle har en brödraduo som tillsammans gjort 16 säsonger i klubben och som båda också spelat i just Brynäs. Jakob Johansson med dragningen och David med skottet. Lillebror Jakob, målskytt framför buren, och han borde fått en assist också efter den här underbara uppsnurrningen av Andreas Dackell. Jakob Johanssons sjätte poäng på 5 matcher och Rögle skojade nu med Brynäs. Men skrattar bäst som skrattar sist. Norrmannen Mats Hansen lekte sig runt Rögle-målet och spelade fram Ove Molin till reduceringen 3-1. Och norrmannen Hansen gjorde det sen än tydligare att det här skulle inte bli någon rolig historia för Rögle. Hansen reducerade till 3-2 och nu började nog Rögle-spelarna känna att de hört den här historien förut. I premiären tappade Rögle 3-0 i sista perioden till förlust 3-4 i sadden mot Skellefteå. Idag kvitterade Daniel Widing till 3-3 för Brynäs och det kändes som en tidsfråga innan Brynäs skulle avgöra. Det tog ytterligare 3 minuter, sen gjorde Juso Hietanen 4-3. Brynäs vände och vann efter 4 mål på 13 minuter.